Load Up North, norra Sveriges ledande mässa för bland annat entreprenad, transport, väg och anläggning samt gruva och jord. Vi har över fler demo och yter en helt ny ATV-bana. Dessutom har vi dagliga livesändning med ett omfattande program. Välkommen till Load Up North på Boden Energi Arena 24-26 augusti.